Okej mina vänner, det är dags för en ny video och vi har första börsdagen för den här veckan avklarad. Och ja, det var bra dag för OMX och bra dag för många innehav och sämre dag för några innehav där. Så det är precis som det ska vara på börsen. Överlag en bra dag för väskan och det tuffade på uppåt. Idag så ska vi snacka om en efterlängtad video. Det blir en video om RSI. Fått många frågor om RSI, så jag tänkte att nu så kör vi en liten video om RSI helt enkelt. Och RSI, det är en momentumindikator för att visa styrkan i en aktie, kan man väl enkelt förklara det som. Och om det är några av er som är intresserade av matten bakom den, så kan jag lägga upp den här. Det är från Investopedia. Det står lite historik om hur RSI kom till. Och här nere har ni matten då, om det är någon som är intresserad av det. Nu har vi så tur då att vi har analysprogram som gör matten åt oss. Det man kan tänka på är ju då tidsperioderna. Jag ska ta upp här. Så här ser det ut om ni har använder börsdata eller TradingView eller något annat liknande program. Så trycker vi uppe på indikatorer. Och så söker vi efter RSI. Och då har vi det här, Relative Strength Index. Och det består av är ju den här grafen vi får. Som då mäter styrkan i aktien kan vi säga. Och vi ser att den ser förinställd in på 14 dagar eller på 14 tidsenheter och vi tittar ju på dagsgrafen då, så det är beräknat på de senaste 14 dagarna helt enkelt. Och den här kan man ändra hur man vill. In data så kan man knappa runt här. Vill man ha något som reagerar snabbare på ett kortare tidsperspektiv, är man ner och grottar på lite snabba trades, så kanske man inte vill sitta på ett stort perspektiv som 14 dagar i det här fallet, utan då kanske man vill minska ner det. Men 14, det är satt som standardenhet och det är det jag kommer köra här i videon. Det där kan ni testa i framtiden själva. Men vad är det som visar egentligen? Det är ju då två stycken extrema nivåer kan vi säga. Att när vi kommer ner här, nedanför 30, så en enkel term så är aktien eller indexet översålt. Kommer vi upp över 70 här istället så är vi då överköpta och man kan förvänta sig en liten pullback. Så om vi kan bara titta på några snabba exempel här. Vi ser att RSI bottnade ända här nere och enligt RSI då så ska man betyda att det är översålt och att vi ska få en studs uppåt, vilket vi också har fått här i OMX. Tittar vi på när det har varit åt andra hållet så ser vi en topp här uppe. Och den här rekylen blev ju något mer i tid än vad den blev i pris. Går vi vidare hit så kan vi se en annan topp där vi nådde en överköpt nivå. Alltså det har köpts för mycket eller vad man nu vill säga. Och sen så får vi en rekyl nedåt i både RSI:n och kursen. Så det är egentligen där man ser på RSI, man ser överköpta nivåer och man ser översålda nivåer. Och jag tänkte gå igenom lite grundläggande termer här och strategier för RSI och vad som är viktigt att tänka på och hur man kan använda det i sin trading helt enkelt. Så först och främst så vill jag dra bara att bara för att någonting når en överköpt nivå så betyder det inte att en rekyl ska komma. Bara för att någonting har nått en översåld nivå så betyder det inte att en studs upp ska komma. Och jag tänkte visa två exempel här på hur det kan se ut. Här har vi då Wirecard. Och vi kan ju se ganska tydligt här va, att Wirecard nådde den här dagen översålda nivåer. Det ser vi här. Om vi håller vår markör här så får vi exakt vilken dag det var och hur RSI stod. Så under dagen här, vi kan säga mot dagens slut, så nådde vi översålda nivåer. Och hade man köpt då med tanken om att det här kommer bli en studs, vi är på översålda nivåer. Då hade man inte haft det så jävla kul i Wirecard, för efter det så gick kursen ner med ytterligare 95%. Så, kom ihåg, det kan hålla sig kvar på överköpta och på översålda nivåer under en väldigt lång tid. Och det som behövs då är någon mer indikator på att det kommer att vända. Ett annat exempel här på överköpta nivåer, det är Stillfront. Många starka aktier kan ligga på så kallade överköpta nivåer under en väldigt lång tid. Och skulle man slänga av sin position här till exempel i Stillfront för att kursen når överköpta nivåer, då hade man tappat väldigt mycket profit här.
Om vi tar markören här så ser vi att den här dagen, så korsade vi igenom som överköpta nivåer där. Och där toppade ut på 52% upp. Så hade man sålt av sig då så hade man legat ute under en period över 1,5 månaden. Där kursen fortsatte uppåt och RSI:n var fortfarande i överköpt territorium. Så det är precis som alla indikatorer. De funkar inte alltid. Och man ska absolut inte bara förlita sig på en indikator. Men RSI:n är en av mina favoritindikatorer för att den är enkel att använda. Och den berättar ganska mycket för den. Något annat som man ofta hör när man pratar RSI, det är negativ och positiv divergens, eller bullish och bearish divergence på engelska, som det heter så fint. Så vi tänkte kolla på några sådana exempel här också. Då tar vi nästa, vi har fingerprint här. Och om vi tittar från när de noterades här omkring, kan vi spana 2000-talet tidigt, så ser vi då att RSI från den här toppen, om vi zoomar in lite, den där toppen, så gick RSI bara rakt neråt i princip. Vi hade en negativ trend i RSI, ser vi här. Ja, vi har en negativ trend i RSI, men vad händer i kursen då? Först får vi en rekyl ner, vi studsar upp och vi bygger nya toppar här. Och vad visar RSI? Den visar redan här att den bygger lägre toppar. Och det här är då en negativ divergens. Alltså kursen fortsätter uppåt från den här punkten. Fortsätter uppåt. Men RSI säger någonting annat. Den säger att den här uppgången, den kommer nog antagligen inte hålla i sig. De tappar styrkan i aktien och det börjar visa upp svaghet. Och vad händer sen då i fingerprint om vi tar från den här toppen? Jo, därifrån så faller kursen och faller och faller och faller. Tam, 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 tam. Där någonstans tar den slut. Och RSI då berättar egentligen från den toppen. Där fick vi en lägre topp och där fick vi en lägre topp. Så där enligt RSI så berättar den för oss innan det sker i kursen att det här ser inte så jävla lovande ut. Utan vi har en negativ divergens. Alltså börjar aktien visa svaghet. Så där har vi negativ divergens och nu så tänkte jag titta på positiv divergens. Och det är precis som man kan tro, motsatsen till negativ divergens. Det betyder alltså att kursen, vi tar upp Volvo här, tror jag att jag hade ett exempel, någonstans. Vi ska se. Dom, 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 dom. Vart kan vi ha varit och titta på det? Här kan man ju ta som exempel. Okej. Positiv divergens då, det betyder då att okej, den här rekylen neråt, den börjar tappa kraft. Den börjar tappa kraft och aktien börjar visa styrka igen och vi kan tro att vi snart får en stickare uppåt här. Så vad ser vi då? Jo, vi ser då här att vi byggde en lägre botten och sen så fortsätter aktien att bygga lägre bottnar. Men RSI istället, den bottnade där och sedan dess så byggde den högre bottnar istället för lägre bottnar som aktiekursen gör. Så det vi ser här då, enligt RSI så säger den till oss, okej, det börjar komma tillbaka köpare, det börjar visa styrka i aktien och vi kan förvänta oss en studs upp. Och mycket riktigt här, Volvo 2000, vad är det? 2013 som vi tittar på. Så fick vi en studs upp på runt 16%. Där. Så det RSI gav oss här, det var en positiv divergens, en bullish divergence. Och den visar oss egentligen att RSI, medan aktien faller och bygger lägre bottnar, så visar RSI att så är kanske inte fallet, utan vi bygger högre bottnar här nere. Och mycket riktigt så fick vi en studs upp på grund av det. Okej, så det var lite, vad ska jag säga, basics om RSI. Så jag tänkte dra lite här om mina egna tankar och erfarenheter av RSI. Vi kan ta upp Swipe för ett ganska bra exempel faktiskt. Swipe, swipe, swipe. Nu ska vi se. Så där någonting. Dam, dam. Okej. Så jag själv gillar att dra trendlinjer i min RSI. Och här kan ni hålla på och kladda hur mycket ni vill. Om ni trycker här så får ni upp den i, vad säger man, så pass stort fönster som ni får.
Och det jag gillar att hitta då, det är att hitta ultimata toppar och ultimata bottnar i en aktie. Som vi ser här då, att redan vid 70 så kommer vi upp i överköpta nivåer. Men i det här fallet så fortsätter swipe upp till 82. Så den hade en lång väg kvar att gå innan den faktiskt toppade av. Så det jag gillar att göra, det är att jag hittar toppar som jag kan träffa, det är bara så här tydligt för ögat. Där jag förväntar mig att den faktiskt kommer vända ner på riktigt. Inte bara för att den går upp i överköpt territorium, utan där jag tror att den kan toppa ut. Så, om vi tittar på Swiper till exempel då. Så ser vi då. Ska vi ta det här exemplet. Där nådde han överköpt territorium. Och hade man sålt av där då, så hade man gått miste om ganska mycket profit. Och det är väl det jag vill visa här. Där toppade vi enligt den här. Och vi ser ju då att det hade varit en 53% gain som man tappar bort det för att man säljer när den kommer upp i överköpt territorium. Så, det finns, vad ska man säga, många saker att titta på. Man kan titta på de här överköpt och översåld som en väldigt basic idé. Och sen känner man sig bekväm med det. Försök hitta liksom samband att okej, där bottnade ju kursen samtidigt som RSI bottnade. Perfekt, då kan jag kliva in. Sitt och nöt lite så. Och nästa steg skulle bli att försöka hitta positiva och negativa divergenser. Där du, vad ska jag säga? Du vet, tittar ni bara på överköpt och översålt. Det gör alla som sitter och tittar på en aktie. Så någon kommer att ha samma uppfattning som dig. Kan du sitta och hitta divergenser, att du kan se vändningarna tidigare än vad andra folk kan se och att de givetvis stämmer då, så får du en edge mot de andra. Du kanske är inne 3%, 4%, 5% innan i en trade än vad de andra är. Så där kommer man få en riktigt stor edge. Och sen om du blir bekväm med att använda trendlinjer i en aktie eller i RSI då, så enligt mig så är det där sättet som har funkat bäst. Jag själv tittar inte jättemycket på överköpta och översålda nivåer just så. Det är en bra indikator för att veta vart aktien befinner sig och vart priset befinner sig. Men det jag vill se är tydliga mönster och swipe är ganska extrem på det. Vi kan lika gärna dra en RSI-linje här omkring. Dom-dom, något sånt här. Där vi ser att den har varit flera gånger. Den har egentligen hållit sig i den här RSI-kanalen sedan mars. Och vi ser just nu också att den håller på just där, lite slarvigt dragen. Men jag vill bara att ni fattar idén här. Så det går att använda RSI på många olika sätt. Men om du är helt ny till RSI, så sätt dig ner. Slå upp några helt olika aktier. Vi säger att vi vill kolla på SSAB. Boom. Och så först så sätter du bara i dagsgrafen skulle jag rekommendera. Hitta översålda nivåer. Försök hitta divergenser. Se hur kursen reagerar vid en sån här nivå där det står som överköpt. Och förstå, eller försök att hitta när den kan vända enligt RSI då. Och RSI det är en indikator som funkar på alla möjliga perspektiv. Absolut inte bara för dagsgrafen, utan precis som alla indikatorer så går de att använda på lägre perspektiv eller på högre perspektiv. Och det var väl allt jag hade här om RSI. Som sagt, är du ny till RSI, sätt dig ner, kolla på kartorna, hitta överköpta, översålda, hitta divergenser och sen sist men inte minst, försök hitta de här ultimata punkterna. Ofta så finns det mönster som vi ser här på SSAB. När han har toppat upp här så har han toppat runt 83,59 och vi ser en träff, två träff och tre träffar här. Så försök hitta de här mönstren, rita upp dina trendlinjer och släng in en kommentar om du har några frågor här om RSI. Det var allt för den här. Om ni vill ha en till video om RSI där jag går in lite mer djupgående på trendlinjerna som jag ritar upp, så släng en kommentar. Ha det bra hörni, bye bye!